Där får du vara. Jag tänkte att vi kunde få tipsa lite grann om vad ni kan göra när ni kommer och besöker oss på vägen nu i sommar. Ja, vi har semesterhatten på. Semesterhatten på, ja precis. Vi har ju öppet hela sommaren och det vore jättekul om du har vägarna förbi och du tittar in till oss. I butiken eller boka en behandling eller så. Ja, och sen kan ni slå er ner i trädgården och ta en underbar fika och bara njuta av miljön på Skogsro. Allt det här är första tipset. Precis. Allt det här brukar vi berätta, men då tänker jag så här, men vill man göra någonting annat när man är i närheten? Det är klart man vill. Ja, det är klart man vill. Ja. Det finns ju jättemånga olika fik och restauranger. I Mollsjö har flera stycken, bland annat ett nytt Kudde och Kaka som har öppnats. De har jättegott fika. Åh, de har så gott fika. Dit bara måste ni åka om ni har vägarna förbi. Ja, i Blidsberg finns det också en väldigt vacker miljö på ett fik. Och Landskonditori i Mollsjö är också jättefint. Och Björkhaga hotellet i Mullsjö är också sådana här kanonställen där man har riktigt god mat och så. Ja. Damella. Damella är ju många, det har vi ju faktiskt många som passar på och besöker. Det finns en fabriksförsäljning i Mullsjö där man har jättefina kläder. Så det är ju ett bra tips. Mm. Men om man har barn då? Jag tänker Barnens hus i Tidaholm. Mm. Stadsparken i Falköping. Mm, den är toppen. Med lite djur och sådär. Det kostar ingenting och sådär. Ganska, men man kan gå där ganska lång stund och det finns jättefina lekmöjligheter. Och väldigt fin utsikt. Ja. Tidaholm har ju rätt mycket med både restauranger och det är torgförsäljning. Och sen så har de, men det är väldigt vackert där, Turbinhusön och det man vill mysa där. Mm. Och jag menar, vill man shoppa, men då gör man ju det på Skogsro. Ja, det är klart man gör på Skogsro. Precis. Men man kan ju också åka till A6 i Jönköping och shoppa där. Ja, och vill man ta på sig vandringsskorna lite grann och gå lite promenader och så, då tycker jag ju här i Sandhem har vi fantastiska vandringsleder. Både kortare och längre. Och sen är ju Mösseberg är ju jättefint att vandra på uppe på Falköping. Där kan man också gå kortare och längre turer. Billingen i Skövde är också en fantastisk natur att vandra. Ja, och vi har ju eljusspår här också med en frisbeegolfbana. Ja. Och där kan ni låna frisbee, alltså det heter ju diska då. Ja. De kan ni låna oss om ni vill göra en match på det. Och, ja. Det finns en sån, heter det, mountainbike. Ja, om man har cyklarna med, så det kanske man har om man är ute på semester. Både för stora och små. Ja, och sen badplatsen här i Sandhem kan vi varmt rekommendera. Och där vid badplatsen har ni husbil till exempel, då kan ni ställa er gratis där. Det är elplatser och en vattentoalett och det kostar inget att stå där en natt eller två. Ska man sitta och grilla och man kan bada och sådär. Superlyxigt. Mm. Och sen gillar jag ju Jo, nu börjar vi komma en liten bit från Sandhem, men alltså Jo och äta glass är ju också somrigt och mysigt. Ja, det är mysigt. Och Gränna är ju jättevackert. Ja. Ja, vi har säkert glömt massor av olika tips, men som ni hör så finns det mycket roligt att göra här ikring och vi tipsar mer än gärna, men ta en sväng förbi oss i sommar. Ja, precis. Och då passar ni på frågan när ni är här, var ska vi ta vägen sen? Ja, men det beror lite grann på vilken ålder man är, om man har barn eller inte. Ja. Eller lite så. Men ha en skön sommar.